äter äpple. Du börjar med att ta ett äpple i din hand. Nej. Nej. Nej, jag bara ska. Börja med att sätta äpplet där på. Sen så ska du ta en skål också som du ska ha. Då tar du kniven och så skär du ett litet snitt här. Då lägger du ditt äpplebit i skålen. Och så fortsätter du processen tills du är färdig. Nu har vi en full skål av äpple. Så när man har äpplena, då är det bara en sak kvar att göra. Och det är ju